16 december. Lakritskalender. 16 är här uppe i hörnet. Öppnar upp den. Och eftersom jag är lite besviken på den här så slår jag vad om att den här har vi haft förut. Ja. Den lakritspudrade mandeln med lite vit choklad omkring. Inte seger. 2 poäng. Det är för lite lakrits. Och för mycket samma. Som det har varit. Ja. Sånt i livet. Så mycket falskhet. Bo det där. Ha det bra.